Ja, välkommen till detta programmet Rosa Hatten, och som vi har många intressanta gäster. Och nu kommer en intressant gäst! Yeah! Nu heter jag, alltså jag rockar! Rackis, vad var du hette gäst? Guldhårig! Guldhårig, okej, det var häftigt. Ja, tjena ni! Rosa Hatten, idag har vi gäst, välkommen in! Yes. Så, ja. Vilken är din favoritfärg? Men det är guld, det är guld. Guld. Ja, guld. Ja, guld. Ja, guld. Ja. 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 Ja.